41, 76, 41, 55 eller 52, 37. En så stor kon som möjligt har placerats i en kudd som figuren visar, som ni ser där. Jonas säger, jag tror att konens volym är ungefär en tredjedel av kubbens volym. Malin säger, jag tror att konens volym är ungefär en fjärdedel av kubbens volym. Undersök med ett eget exempel som vem som har rätt. Ja, ska vi väl titta om det är sant eller fel. Ska vi titta. Till exempel, med eget exempel först. Som vi säger att den här sidan är 4. Det betyder att det här är 4, det där är 4. Det betyder att radien på den här är 2, men höjden är 4. Okay? Det är ett exempel som vi har. Då har vi volym på kuben. Då har vi 4 upphöjt till 3. Då har vi 1664 volymenheten. Det vet inte jag vad det är. Det spelar ingen roll. Och volym till en kon är lika med b multiplicerar med h. Så har vi radien upphöjt till 2 multiplicerar med b multiplicerar med h. Dividerar med 3. Jag glömde igen. Dividerar med 3. Då har vi 4 upphöjt till 2 multiplicerar med pi multiplicerar med fel. Radien är 2. 2 upphöjt till 2 multiplicerar med 4 nu. Höjden är 4. Dividerar med 3. Så får vi 4 där och sen 4 där. Då har vi 16. Pi dividerar med 3. Men pi är ungefär 3. Så det här är cirka 16 volymenheter. Okej? Okay? Mm. Så om vi tittar nu. 16 av 64. Då har vi 16 där. 16 där. Så har vi en fjärdedel. Det pekar ut nu att det är Malin som säger det. Ska vi titta en annan? Till exempel. Jag kryssar dem nu. Och jag gör en annan, till exempel 5. Det hälften är 2,5. Jag vill inte göra 5. Det är så nära med 4. Kan vi göra 9 då? 9. Och här är det 4,5. Och sen 9 där. Så. Då har vi volym till kon är lika med. Nej, kub först. Så har vi 9 upphöjt till 3. Så har vi 9 upphöjt till 3 är 729. Så, volymen heter. Och sen volym till kon är lika med. Jag ska använda den här också. Så radien är 4,5. Upphöjt till 2, multiplicerar med pi, multiplicerar med höjden som är 9, dividerar med 3. Ser vi att den här är exakt, nästan 3, så är nästan 1 om man säger så. Så har vi 4,5 upphöjt till 2, multiplicerar med 9, så har jag 182,25. 182,25. Så om jag dividerar 182,25 med 729, hoppas jag får inte ungefär. Jag hoppas att jag får en fjärdedel. Kan man det? 729 dividerat med 182,24. Ja, det är ungefär en fjärdedel då. Mm. Så ser vi att det är det. Men hur kan vi vara säkra då? Om jag kan göra kanske en allmän är det då. Så har vi, säger vi, jag suddar allting nu här.
Så. Om vi säger nu då att här är det 2x, här är det 2x, här är det 2x, säger vi. Och min radien nu är x. Varför började jag med 2x? Därför jag vill inte ha decimaler. Så jag vill ha, ja, jag vill inte halv x. Jag vill ha x direkt. Och det här är 2x då. Så vi gör exakt samma. Volymen till kub är lika med 2x i parentes upphöjt till 3. Då har vi 8x upphöjt till 3. Och till kon så har vi, om vi använder radien, radien upphöjt till 2. Så har vi radien är x upphöjt till 2. Multiplicera med pi, multiplicera med höjden är 2x. Dividera med 3. Som vi har sagt, den här är 1, nästan 1, så har vi 3, nej, inte 3 där. X, 2, x upphöjt till 3. Kon. Så har vi v, kon, dividera med v, kub. Då har vi 2x upphöjt till 3. Och det här är 8x upphöjt till 3. Den här blir 1, så har vi en fjärdedel. Så Malin har rätt.